Det närmar sig ett EU-val och två erfarna statsvetare och prognosmakare har utsetts av tankesmedjan ECFR, European Council on Foreign Relations, att göra en kvalificerad bedömning av hur platserna i, i Europaparlamentet kommer att fördelas. Dick Eriksson, kan du berätta mm. lite mer om hur den här prognosen ser ut? Just det, de tittar ju på varje land och de har ju tittat på Sverige också. Och de, de gissar ju att det blir ganska stora förändringar i Europavalet i Sverige. Att tre av riksdagspartierna åker ur och får noll mandat. Och det är ju då Kristdemokraterna, Liberalerna och vad har vi mer? Vi har Centerpartiet. Ja. Just det! Mm. De har lätt att glömma var. <laughs> Nej, men de, de tre partierna eh, tror man inte kommer att få något mandat. För det, det, är ju, det är ju totalt sett 21 mandat som Sverige utser. Så det är ju nästan 5 procent för att få mandat. Så det är lite högre än i riksdagsvalet mm. till och med. Medan eh, det, det partiet som kommer att öka mest enligt den här prognosen det är då Sverigedemokraterna som de tippar här kommer att dubbla från tre till sex mandat. och Socialdemokraterna ökar då eh, som vi ser här, två eh, mandat till sju. Och Moderaterna ligger still och eh, Miljöpartiet eh, så, eh, minskar då med ett medan Vänsterpartiet ökar med ett enligt deras prognos. Mm. Ja, för det ser ju ut att gå väldigt bra för högerpartier runt om i hela eh, Europa, eller EU. Vad, vad tror du det beror på? Jo, det beror ju på att det finns en stark folklig kritik mot eh, att makten koncentreras allt mer till Bryssel och att beslutsfattarna han, hamnar allt längre ifrån medborgarna. Alltså, även om man, Sverige väljer 21 ledamöter här så är det ju då 705 totalt sett. Och Tyskland och, och Frankrike har ju väldigt många mandat eh, som de utser och då hamnar ju Sverige som land i skymundan och de stora länderna bestämmer mer. Och Även i de länderna finns det kritik mot hur EU fungerar, att makten hamnar för långt bort. Ja, för vad, vad kan det här betyda för EU, den lagstiftning som förs där? För EPP som Moderaterna tillhör, de förväntas få 24 procent om jag minns rätt och mm. ECR som Sverigedemokraterna tillhör förväntas få 18 procent. Mm. Hur, ja... Jo, nej men det, det är ju ett spel i, i Europaparlamentet som ju bara är en av tre beslutsfattare ska vi komma ihåg. EU-systemet EU är ju väldigt komplicerat. Men fram till nu så har då det här borgerliga partiet där Moderaterna och Kristdemokraterna ingår ofta samarbetat med Socialdemokraterna och eh, den liberala gruppen. Och, och de har då varit eniga om att mera makt ska flyttas till Bryssel. Och Det som kan hända nu om eh, Sverigedemokraternas grupp stärks, så kan det vara så att den här borgerliga gruppen då, eh, närmar sig eh, ECR-partiet eh, här i, i parlamentet. Och Man har diskuterat att man kanske skulle göra någon form av Tidöavtal också i Europaparlamentet, mm. om det skulle kunna bli aktuellt. Och, och Det vore ju spännande för då kommer ju sr partierna är ju konservativa och de vill flytta makt tillbaka till de nationella parlamenten och att EU inte ska hålla på med så mycket, de ska inte lägga sig i de nationella angelägenheterna utan Europa ska ju användas för att ha en frihandelszon och göra det enklare för näringslivet och så vidare. Men den här politiska klåfingrigheten vill ju den här gruppen som Sverigedemokraterna tillhör, att det ska minska. Mm. Och Det vore väldigt spännande om det kunde bli en sån kursändring. För Hittills har Europaparlamentet bara sagt mer makt till oss, mer makt till oss, mer makt till Bryssel. Och det skulle för första gången mm. kunna bli så att det blir en annan majoritet och det vore jättespännande. Ja, verkligen. Men det brukar ju också gå väldigt bra för de gröna partierna i EU-valen. Hur ser prognosen ut där? Jo, nej, men, de, de här statsvetarna säger det att, att de tror att Miljöpartiet är ju då det enda av de här små partierna i svenska riksdagen som de tror kommer att vara kvar och till och med ha två mandat kvar. De har ju haft tre nu, men att de får behålla två. Och Det är ju ett uttryck för det, att, att man tror att, att Miljöpartiet kan gå bra i, i Europavalet. Också Vänsterpartiet tror de kommer att gå bra och öka med ett mandat. Så att Miljöpartiet endast förlorar ett mandat, det är bra då för dem? Ja, exakt. Om man jämför med de andra som ligger runt 4%-spärren i svenska riksdagsmätningarna, eller mätningar inför ett riksdagsval, så ligger Miljöpartiet tillsammans med de här tre andra småpartierna men i just Europafrågan där tror de här statsvetarna att de kan klara till och med två mandat. Ja. Mm. ja men det blir spännande att se hur det kommer gå. Tack för din analys och glöm inte att rösta den 9 juni i EU-valet. Tack för att ni kollar på Riks.